Vi vill inte vara beroende av någon annan. När två människor älskar varandra är det inte på samma sätt. Det är alltid en som är stark och en som är svagare. Och den svagare är alltid den de älskar utan beräkning. Förbehåll. Nu känns det som om jag vaknat upp. Ur någon slags dröm. Som efter ett annat slags liv. Av någon orsak gjorde jag alltid motstånd. Jag slogs mot någonting. Försvarade mig själv. Precis som om det fanns någon inom mig som säger: ge inte efter. Och gå inte med på någonting. För då dör du. Gud, vad dumma vi är ändå. Så bra. Så bra att du har förstått det. Till slut.